You look at what's happening last night in Sweden. Sweden. Det har hänt grejer sen dess. Ja, det är inte. Ja, det verkar vara lite. Ja. Shame. Shame. Oh, Mr. Plow, that's my name. That name again is Mr. Plow. Det var som en enda stor familj. Gordon är också från Enskede. Det är alla möjliga karaktärer, men det är liksom framförallt de som jag är uppvuxen med. Det är
glada killar, sportintresserade killar. Det var inte bara folk i närheten som gick där heller, eller framförallt från söderort, men det var utspritt från många håll, många som började där. Therese Johansson Rojo är en av dem som inte kommer från Enskede. I kunskapsskolan blir Elin en av hennes bästa kompisar. Det var ju sex klasser, så det var ju väldigt många elever så. Men ja, vi var fjortishänget, om man ska beskriva så. De kallas för fjortisar. Vi hade mycket smink, vi hade matchande tights, vi hade liksom... Det skulle synas att vi var ett... Det var inte det här att de stod och skrek åt varandra i skolan, utan det var den här tysta psykiska misshandeln. Det var sms och det var telefonsamtal där ingen annan hörde, och det var ingen som fattade liksom vad de sa till varandra, för det var så tyst hela tiden. Inte ens Stephanie. Så att det var ju då att man skulle försöka begränsa användningen av det för militära ändamål. Det hindrade ju inte stormakten för att ägna sig åt sånt, men de gick hela tiden precis på gränsen för det tillåtna och höll sig väldigt nära gränsen. Man ska komma ihåg...